Bara 20 år och redan en internationell operastjärna. Kort därefter gifter hon sig med August. Båda från judiska familjer och mycket annat gemensamt, såsom intresse för konst och språk. Knappt 10 år fick de tillsammans när hon plötsligt dör, bara 32 år. Inga barn fick de, och August levde själv på slottet ända till sin död. Här på Näs slott finns kulturquiz-troféer i en skattkista som öppnas med ett lösenord. Ledtrådar finns i en bildgåta som du får fram genom att svara på frågor. Hur blev slottet ett museum? Vad är det för speciellt med boken i trädgården? Vilken kunglighet har suttit här? Och vad var det som hände den 6 maj 1898? Svara på frågorna och spela hem en kulturtrofé från Näs slott.